Och ska vi se vad vi får här. Här adderade vi ihop termer som ser likadana ut. Alltså termer som innehåller x adderar vi för sig och termer som innehåller y adderar vi för sig. Så här har jag 3x plus ett till x. Det blir totalt sett 4 stycken x och 5y och 2y det blir sju stycken y så där. Så 4x plus 7 stycken y.